Her sånn Europa, alle mine elskinger, visst det? Jag heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det. Här är YouTube-kanal, Sjöke och Sofia, men alla vet om det. Men nu blir det nya första delen 1. Nu blir det låten heter Supertroll med artist heter Adam Woods. Just det. Ja, det här ska jag köra idag. Ja. Nu blir det en ny lista med Melodifestivalen, Sjuki och Sofia kanal. Lista nu. Ja. Just det. Nu. Det fick jag. Jag fick av t-shirt. Med på Melodifestivalet då. Ja. Den är framsidan. Här. Bakifrån. Det är guldfågel. Med på Melund. Ja. Just det. Men. Nu. Nu blir det jag har lovat det om min älskling flickvän Karin Alinder. Hon ville att ringkväll och ringdagen och allting så och sms-dagen vill och till YouTube-kanal, det är prenumerera med kanal och läka och jag skulle kalla Lärka studion. Just det. Nu blir det dags att jag ska köra om här låten. Jag älskar nya Mello. Melodifestivalen 20 och Sofia låtar här nu. Ja, här måste jag köra. Fortsätta med om det här listan nu. Ja, det är bra. Just det. Tumme upp. Tryck på tumme upp och någon som gillar här nya Melodifestivalen Sjuke och Sofia låt video musik. Ja, snälla, ja. Det är bra. Nu kör vi om här låten. Ja. Listen to my heart is beating for your every motion. With every little touch, I feel your power overflowing. Won't you set me free? Just let me pull you closer. With you, it's heavenly. Stay next to me. If you would say